Hej på er! Jag är ute på fågelkonsert och på blomsterutställning i backarna här. Omgiven av sjöar. En där och en där. Helt ljuvligt. Det bjuds på blåsippor och vitsippor och mängder av olika fåglar som jag inte har en aning om vad de är för några. Förutom koltrasten då, det är min favorit. Alltså jag tänker på det här varje år, men jag måste typ ställa om mitt dygn och bli lite mer av en kvällsmänniska, för att jag älskar kvällar från april och framåt. Alltså jag älskar det mer än dagtid. Alltså jag är inte egentligen en sommarperson. Jag gillar inte när det blir varmt och sådär. Så att kvällstid, det är då jag lever liksom. Nej, men problemet är ju då att jag är ganska mycket morgonmänniska. Jag har typ blivit det med åren. Och det är nice det också. Framförallt så är det ju det för att man får njuta av soluppgången och sådär. Men på sommaren så är det inte så att jag går upp klockan 4 liksom. Så då är det ju större chans att få se och njuta av härlig sol om man gör det på kvällen. Men då brukar jag vara så himla trött så att jag liksom... Det här måste det bli ändring på. För jag vill samla på så många kvällar jag bara kan. Och njuta av livet. Kolla på min luktärt! Kolla på min odlingshylla som funkar hur bra som helst. Den är inte skitsnygg, men den fyller sin funktion, det är det viktigaste. Här har de det bra minsann. Jag har rosa och blå luktärt här uppe. Sen har jag vita i de här lite större. Och längst ner så har jag mina drivhus. Det börjar komma lite pytteriddarspår där. Annars så är det salvia på sidan. Och här, längst bort här så har vi astern som kom upp först utav alla. Nummer 2 här. Nej, det är det som är riddarspåre. Tusen är du då? Nej, det är kattmynta det här. Just det. Där har vi riddarspåre. Och närmast i bild så har vi pytte lejongap. Jag är nästan lite manisk när jag kollar här. För jag är så nojig att det ska bli för torrt i jorden. Så jag står här med min sprayflaska. Redo. Alltså jag minns fortfarande hur tråkigt jag tyckte att den här processen var när jag började med detta 2020. Jag ville liksom bara ha resultatet, så att det roliga var typ att köpa fröerna. Och där tog det slut. Och det gick inte alls bra första året. Alltså jag glömde ju att vattna och alltså det kom ju blommor ändå. Alltså det är det som gjort att jag fortfarande vill odla rosenskära till exempel. För att den tog sig även fast jag glömde vattna. Helt otroligt. Men det är så härligt att vara där jag är just nu, där jag känner att den här processen är underbar. Alltså att jag går igång på det här, att det här känns pirrigt och så här, att resan liksom har blivit rolig också. Alltså jag har glömt av hur härligt, alltså jag glömmer varje år hur härligt det är att vara ute så här när det, på våren, när det är ljust längre, det är lite varmare och liksom gå ut på kvällen. Allting är lugnt och stilla. Tyst. Ser ni månen? Kolla där. Månen!
Det känns helt sjukt att det har gått en månad sedan jag stod på baksidan här och sa att det var så himla lång tid kvar tills nästa gång jag skulle få så. Och framförallt tills jag skulle få ta tag i dahliorna. Ja, för det var ju en månad kvar då. Och nu känns det som att det har gått typ 2 dagar. Och nu har det redan gått en månad. Det känns som att jag inte har gjort någonting. Jag antar att det är så det kommer vara nu. I ett par månader framöver. Men så det är så himla mycket helt plötsligt som det var dags att ta tag i. Så att vi ska delvis fixa dahliorna som fjolårets dahlior har jag i källaren. Så att de tänker att jag ska ta och fixa lite på baksidan. För de är ganska stora så de behöver nog sina krukor. Vi har också beställt nya. De här. Trädgårdsdahlia. Det ska bli väldigt spännande. Sen är det ju direkt sådd på G. Ganska mycket sån också insåg jag. Men jag tänker att vi ska börja med det enklaste och det är sallad. Så att jag har vanlig plocksallad, mangold och spenat. Så får vi se om jag sätter alla eller om jag väljer någon av dem. I den här korgen här bak. Lite i taget Elin, lite i taget. Oj, nej! Alltså jag kollade till de här för 3 veckor sedan typ. Och då såg allting bra ut och de var torra och allting. Så jag ställde fram dem bara lite ljusare. Och nu har de möglat. Vi har en här med ögon i alla fall. Sen har vi den här. Den kunde man dela. Den här har ju för skjutsingen på sig riktiga ögon. Det var ju bra. Här har vi en som är... Det här ser inte så bra ut. Nej men den är möglig hela vägen runt. Här under också. Nej vad tråkigt. Vi har i alla fall en utav min stora röda dahlia som har ögon på sig. Som verkar ha överlevt. Den största... Det här var samma planta och tyvärr så har den ena möglat. Men jag har i alla fall den andra kvar. Sen har jag en liten utav min knallrosa dahlia som har fått ögon på sig också. Så att de här 2 vet i alla fall lever. Sen har jag 2 stycken som inte är mögliga men som, jag vet inte, lever ni? Ingen aning. Men vi får sätta dem och så får vi se vad som händer. Nej! Vi har ett gäng sådder som ska omskolas nu. Inte alla, men några stycken. Hur fint med ljuset! Det är ganska intressant att se hur många som har tagit sig per brätte. Vi kan säga att den som har varit svårast är ju lejongapen. Och det är kanske föga förvånande egentligen. Men jag är skitglad över det här för att det är i alla fall 3 mer än förra året. Jag hade bara en lejongapsplanta då. Riddarsporre däremot. Det är bara 3 utav 14 som inte har tagit sig. Så det är ju riktigt coolt. Och vi skulle säkert kunna plantera om några utav dem. Som har fått sina karaktärsblad. Asten har vi 10 av 14 som har tagit sig. De behöver jag definitivt plantera om. Salvian, 100% har tagit sig. Det är ju wild.
Och en som inte är så bra, det är kattmyntan. Det är egentligen bara 2 utav 6 som har tagit sig ett... Jag ägade min kattmynta! Bra att jag öser på så mycket att jag inte ens kan blanda. Vad tänkte jag med här? How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's grey outside? It really makes me wonder. Alltså det som jag är mest nojig i allt det här, det är att det råkar ha sönder någon stackars skör liten planta. Det typ gör ont i själen när man gör någonting sånt. Alltså jag råkade ju typ bryta av en luktärt när jag planterade förra året. Och alltså det är samma känsla som när man behöver skänka bort sina gosedjur. Alltså tittar de på en med de där ögonen som man bara... Så känner jag när jag har haft ihjäl en av mina plantor. Den stackaren, han inte ens får leva sitt liv. Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Oh, I wonder. Det var bara en av mina sådder som inte gick så bra och det var min sommarflock som jag sådde i ett äggpaket. De dog för att det blev snustort här i, för jag tänkte ju inte på att kartong drar ju åt sig vatten så att den här blev mycket, alltså den torkade ju mycket fortare jorden än vad de gjorde i de andra plastkärlen. Så att det måste vi ta och göra om. Vi tar fram några fler fröer och så ska jag sätta dem i några plastbehållare istället. Får vi hoppas på att det går andra gången. Really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Oh, I wonder. Oh, I just wonder. It really makes me wonder. Yeah, I wonder. Yeah, it makes me wonder. Oh, it makes me wonder. När jag satt och sådde min sallad så kom jag att tänka på att det kanske är dags för mig att skaffa min 4:e pallkrage på sidan av huset. För jag har ju 3 stycken där och det ser väldigt ojämnt ut så att jag vill ha 4 hela tiden. Och jag har ju en mängd saker som jag vill direkt så och som ska börja direkt sås nu från och med mitten på april. Så jag måste ta tag i och skaffa de där pallkragarna som jag behöver. Perfekt då att det typ 2 timmar senare dyker upp i den lokala bortskinkesgruppen att någon vill bli av med sina pallkragar. Jag måste också ta och titta på min kallsådd som jag gjorde. Se om det har hänt någonting. Här har vi de godislådorna. Okej, så vi har rosenskära här för mig. De har kommit upp. De ser faktiskt ut att ha kommit upp typ lika mycket som de som jag har sått inne. Vilket är helt galet. Sen har vi ringblomma här. De har också kommit upp. Visst var det ringblomma? Ja. Och så har vi vallmo. Det här är så jävla jobbigt att öppna. Det har inte hänt någonting. Kolla där! Kolla där! Kolla! Oh my freaking god! Jag gråter.
Jag berättade ju att jag vill göra en kompost och nu håller jag på och funderar på om jag verkligen ska ha det. Jag har rensat upp allting här där jag hade tänkt att ha den och sen insåg jag det jag kanske egentligen redan hade insett, och det är att det kanske inte är så himla trevligt att ha en kompost precis vid dörren in och ut från huset. Plus att det här typ är min favoritvy att fota på sommaren, så ska det stå en tråkig kompost där då? Det vill jag ju inte. Alltså det är ju så här att om jag hade ägt ett hus då hade jag ju tagit typ ett hörn av trädgården och göra till kompost någonstans där man inte går på det och inte ser det. Men nu är det ju så att jag hyr, så då har jag ju bara den här ytan och då måste komposten samsas med all yta som jag också vill existera på. Så det kanske inte är optimalt, nej. Nu blir det nog så att jag kör mitt ris till tippen ändå. Det visar sig att kommunen ställer ju ut containrar över typ hela kommunen så att man kan åka och lämna sitt ris där, och det är typ 4 minuter bort, så jag tänkte att det kanske jag skulle göra. Plus att jag kom på att jag kan ju bara ta en presenning till grillen och lägga allt ris i. Så blir det kanske inte så himla smutsigt i bilen ändå. Jag har goda nyheter och det är att samtliga utav mina dahlior har tagit sig och fått rötter. Även de som jag trodde var stendöda ser man att det kommer en massa rötter utifrån. Så häftigt! Så glad! Börjar till och med komma lite grönt i en av de här. Sallad för att titta upp också. Look at that! Och där i har jag mynta. Det är så nära att äppelträdet blommar nu. Kolla på det här! Nästa video, då händer det. Kolla hur mycket rabarbern har växt. Kan trivas bra den där. Hej! Hej gullis! Hej gullan! Ser du? Vad ser du det? Sötnos. Älsklingen då. Du är min älskling. Det var så varmt och det blev så kallt och
och först så tyckte man kanske att det var deppigt. Men sen måste jag säga att jag är glad att jag gjorde det, för att det gick alldeles för fort. Och det enda som jag känner den här tiden på det är att jag vill stanna tiden. Och det är precis det som har hänt med lite kallare grader. Äppelträdet är precis på gränsen till att slå ut. Och vilken dag som helst så kommer första blomman att öppna sig. Och tills dess ska vi starta en ny video. Och jag kan inte fatta att när vi började här så var det helt kallt. Och nu helt plötsligt så är det alldeles grönt ute och jag fattar ingenting. Och jag bara det är underbara tid. Alltså jag blir typ gråtmild. Och jag överdriver inte. Alltså för att det känns som att man har varit i det. Eller det är ju så. Jag känner varje vinter att jag är i det. Och sen är det vår. Och så vaknar man upp som en liten blomma själv liksom. Och bara livet blir så underbart helt plötsligt. Nåja, jag skulle säga hej då i alla fall. Hoppas att ni har det fantastiskt, så ses vi snart i en ny video. Hejdå!